Ja, hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag ska vi kika på ännu ett headset som är utvecklat tillsammans med NIP. Det här är Xtrfy H2, ett svenskdesignat gaming-headset som lånar mycket av sin föregångare till lika storebror H1 som är ett premium-headset. Men den sparar in på vissa grejer för att kunna nå en lägre prisnivå, men är fortfarande ett högpresterande gaming-headset. Precis som med H1 så handlar det om ett trådbundet analogt headset som kör en 3,5 mm. Som standard så har vi en komboport här som gör att vi kan använda den med till exempel en smartphone eller en konsol. Men det går att bygga på denna med andra kablar. Vi har också kvar den här volymdosan som både fungerar för ljud och för mikrofonen. Som även har en mute-knapp på själva dosan. Precis som på H1 så är det en tygklädd kabel som har den här, det är svart då med ett mönster som är i någon slags gulgrön. Xtrfy-färgen, är lite osäker på vad exakt det är i RGB-skalan men någonstans åt det hållet. I standardutförandet tillsammans med den kabeln som sitter fast i headsetet så är det cirka 1 meter total kabellängd. Men du får 2 olika adaptrar med. En kortare här som tillåter dig att separera ljudkanalerna till ljud och mikrofon för bättre användare med PC. Detta är även för dig som använder en riktigt gammal smartphone som fortfarande har dubbla 3,5. Den här korta förlängningen är ju framförallt tänkt om du sitter med till exempel datorn vid bordet eller om du har en laptop. Men gör du inte det och vill ha ännu längre så kan du använda den 2 meter långa förlängningskabeln med splitter istället. Och med den här setupen får du en total längd på 3 meter då. Så att du nästan når till kylen men ändå inte, så det blir ingen cola helt enkelt. Och tar vi och följer kabeln hela vägen upp till headsetet ser vi att det är ett headset som är väldigt lik sin föregångare H1. Med andra ord så är det en ganska simpel design men väldigt snygg. Vi har ovala kåpor. Nu är de istället för att vara i aluminium så är de mattsvarta. Väldigt trevlig och nedtonad design. Precis som med föregångaren så är också själva konstruktionen och själva bygeln helt i aluminium. Här svartfärgad som ger ett väldigt stiligt intryck. Likt H1 så är den justerbar i höjdled och i själva kåpan men inte i sidled. Och precis som på X1 så är det en stor innerkåpa. Man får plats med hela örat inuti. Inte en av de största men man får definitivt plats med örat. Precis som med föregångaren så är det extremt gott om padding och det är memory foam inuti. Sedan så har de även bytt ut själva materialet. Tidigare så var hela de här kuddarna i PU-läder som vi ser här inne i sömmen. Men nu har de bytt ut det här mot andandes sån här sportmesh. Och sportmeshen låter det ju dina öron andas lite bättre. Särskilt på svettiga sommardagar kan det ju vara gött med det. Däremot så har de fortfarande kvar PU-läder på insidan. Detta för att behålla akustiken som man hade i H1 men även för ljudisoleringens skull. De här har ingen aktiv ljudisolering utan väldigt mycket passiv ljudisolering med tanke på dels att det är väldigt tjocka kuddar men just att de är förslutna. En annan skillnad mot H1 är våra högtalarelement. På H1 så hade vi 60 mm, här har vi 53 mm som ger något mindre tryck men fortfarande bra tryck. 53 mm är mycket. Det här är ju gaminganpassat ljud men efter att ha testat dem en stund så tycker jag de passar bra till det mesta. De har snärtig bas, ganska varmt och fylligt ljud men framförallt har de distinkt ljud för gaming. Så vill du höra fotstegen som närmar sig bakom dig i CS så är det här definitivt lurar som passar för det. Hoppar vi på huvudbandet ser vi att de har intryckt här Xtrfy men i övrigt så är det ganska nedtonat. Vi har de här gulgröna sömmarna men de är väldigt små och väldigt subtila så det är inget man tänker på. Första anblick ser det ut som ett helt svart headset. Och även här så har vi stoppning som gör att de sitter skönare mot hjässan. Sedan så har vi också den här mattsvarta färgen på sidan här där det står Built on Experience. Jag har ingen erfarenhet av vad det betyder. Med andra ord så har Xtrfy behållit den goda byggkvaliteten och gjort en ännu mer subtil och läcker design. Och på grund av att det här nu är plast och inte aluminium, man har också sparat ner lite på vikten, så headsetet väger nu 330 gram utan tillbehören inräknat. Och på tal om tillbehör så har vi ett litet hål här. Vad kan det vara? Jo, vi har ju såklart en löstagbar mikrofon. Denna pluggas helt enkelt inte in så här. Utan om man följer anvisningarna så ska den vara åt det här hållet. En väldigt böjbar variant. Oerhört lätt att hitta en bra vinkel för att den går i princip att forma hur man vill. Jättebra konstruktion för själva mikrofonen. Men ni vill väl säkert höra hur mikrofonen låter.
Ja, så här låter alltså mikrofonen. Nu har jag den ju nära munnen, vi kan testa att ha den lite närmare, prata lite lägre. Testa att ta den lite längre ifrån med samma ton. Testa ännu längre bort, kanske prata lite högre. Om du till exempel skriker ofta så vill du göra den här bak. Nej, men det normala är väl att ha här och prata som man gör när man inte ska väcka hela grannskapet om kvällen. Förhoppningsvis låter det bra, kanske lite högt, lite lågt, jag vet inte. Men det går ju alltid att bara justera det. Sedan kan vi även testa med att ha lite tangentbord och lite annat. Kan du gapa, snälla kameraman? Se hur mycket det låter i bakgrunden om du bor med någon som ofta gapar med andra ord. Loser! Japp. Tack. Ja, och nu när jag har dem på mig så kan jag väl prata lite om passformen. Tack vare att det är väldigt tjocka kuddar och memory foam så kommer de nog att passa väldigt många huvuden. För mig satt de väldigt bra efter en liten stund när de här små kuddarna hade fått forma sig. Och sedan så går de även att justera till att bli väldigt stora. Och när de är på största så är de alldeles för stora för mig. Så det är en bra referens om ni vill... Ja, om ni vill komma in och mäta mitt huvud för att se ifall ni själva kan ha dem på er så är ni inte välkomna att göra det. Jag är privat av mig. Och har du mindre huvud eller om du tycker om att visa örhängena samtidigt som du spelar så går det även att göra dem väldigt små. Ja, det här var Xtrfy H2, en naturlig lillebror till H1. Lite enklare specifikationer, lite mer avskalad design. Framförallt så har de mattplast här istället för aluminium. Men fortfarande en väldigt, väldigt trevlig design och de har behållit den goda byggkvaliteten tack vare metallkonstruktion i övrigt. Och det här är ett analogt headset som funkar både till PC. Kan även rekommendera förstärkning till PC i och med att det är ett analogt headset. Om du har ett externt ljudkort så får du ett ännu mer utav dem. Men det går även att använda dem till konsol och smartphone och så vidare tack vare att det är en kombinerad 3,5. Så är du ute efter ett stabilt gaming-headset med NIP i generna så har du det i Xtrfy H2 som du hittar i beskrivningen nedan. Jag är Johan på Inet och vi ses förhoppningsvis i nästa video. Ha det gott tills dess!